även om man har en tanke så måste man få ut det genom händerna och genom armarna och i ansiktet. Det är det roligaste jag någonsin har gjort. Bara att det står för kvinnor gör att jag tänker, aha, det är ju jag. När man får ett sånt här samtal med någon som säger att jag vill bli dirigent, då blir man så här, wow, ja, gör det, kör! Det är otroligt spännande att följa hur det här arbetet går vidare. För det här är ju början på någonting som vi verkligen kan bygga vidare på.